Jag är tillbaka och nu har jag en hemlighet att berätta för er. Pappa Kapsyl har spelat in massa nya dinosaurielåtar och det kommer en ny skiva någon gång i vår. Ja, så gå nu och berätta den här hemligheten för alla ni känner. För hemligheter ska man berätta för alla. Nej, det ska man inte göra. Nej, det får man... Nu kommer pappa Kapsyl och ni! Vad är du här inne, Bultman? Ingenting. Hittar han på här inne? Snokar omkring. Står kameran på.